Tjena, det är Hampus här från Saxsjön på Gaming och välkomna till Minecraft igen. Nu ska jag köra en adventure map som heter Stronghold endast. Och jag spanar så mystiskt i den här djungeln med en blomma. Men det är en knapp här så jag trycker på den. Antar att det, ja, det måste vara den jag skulle trycka på. Where am I? Gör det. I had better take a look around. Gör det. Sådär, lalala, off, äglala, ty. Jag bättre tycker att det är. Jaha, ja, okej, vad är det här för ställe nu då? Det här är så kul ut. Hall of Strength. Hall of the Ancients, måste det stå där eller någonting. Guide to fighting bugs, det här kan vara bra. Bugs är inte roligt, så det är. This handy little book will help you combat any glitches or bugs you may find, like while playing. If you encounter any bugs not listed in this book, please report them. This also has tips for what to do. Tips: in the boss rooms, you have to kill the toughest seeming mob in order to get a soul shard. You must put this inside a hopper to deem the boss slain. Jaha, ja. In the sewers, you only need to find one level to progress. In the alchemy room, you must make a fire-resistant potion to swim up the lava and ship the minecart. Bugs, your home bed was missing obstructed. In the case of this, okay, det är förmodligen bara massa skitsnack där, så jag vill börja. Okej, bröd. Det är gott ju. Saxfampas just earned the någonting. The achievement, take an inventory. Nej. Oj. What? Jaha, ja. Se ner vad fort det går. Half the ancients. Oh, what? Jag hörde. Voice whispers to you. Ahead lies what you seek. Torm page 1. Här är någonting, ja, det är en ender chest. Okej. Okay. Eller? Nej, det var inte alls det. Det var en sån här ju, vänta. Det var ju enchantment book. Table book. Jag menar. Okej, okay, ganska läsarna. A far off time ago, spoken of in ancient tomes. Tomes. There stood a fortress far and bold. Fair and bold. Alltså, ja. Det är någonting med Minecraft. Texten och jag som gör så att jag inte kan läsa engelska riktigt. Jag vet inte. Hoppas inte det stör så mycket. Var ingen mer här eller? Vad gör den här egentligen? Tyckte jag. Ah, den dör uppe nu. Nice. Hall of Agility. Jag antar att det ska stå hall där, men jag vet inte. I shall not fear heights, for while the fall may bring pain, I shall simply stand and try again. Yes. Så tänker en riktig gentleman. En riktig man som kan tackla sina utmaningar typ. Jag vet inte. Okej. Ska jag hit eller? Nej! Okej. Det gick bra det där. Upp. Upp, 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 upp. Så. Nu ska vi se. Testa igen. Ja. Okej, så. Nu så. Ska hoppa upp där då eller? Okej. Det här går bra. Det här går bra. Jag är riktigt bra på det här med typ parkour eller vad det är. Okej, vad gjorde den då? Jag hörde. Varför har man en knapp utan att det händer någonting? I alla fall. Den här är öppen. Hall of Strength. What? Vad är det här? Avstånds. Oh shit. Brace yourself. Det kan jag behöva det. Oj, shit. Oj. Okej. Jag är i form idag, som ni kanske märker. Okej. Oj, shit. Hej på dig, du. Kom ner. Eller jag kanske ska vänta. Ja, vänta. Jag kan ju gå upp här, kanske. Ja. Hey, I'm coming for you. Han står där och väntar på mig. Som jag kan nå han härifrån. Som är cool. Ja, jag nådde han. What? Oh shit! Oj! Ah! Shit, han är nere! What the heck?
Ska upp dit igen här. Jag kom ju inte så långt sist om man säger så. Och shit, jag måste äta lite. Möd. Som min farmor har bakat. Är det här... Är det dispenser eller? En hink. Ja, ah, vänta. Ja, ah, det var den som utlöste vattnet. Okej. Okay. Well done. The path is open to you. Nice! Vilken path menar de då? Inte den. Vänta. Åh, så snyggt. Eller, så bra. Okej. Okay. I've got going to the darkness. Tome page 2. Laden with carvings from honorable men, the fortress was art, like from a poet's pen. Hmm. Nice rim. Så jag lägger dem här uppe typ som en liten samling. För jag antar man kommer få fler och fler. You really didn't think I was letting you go, didn't you? Did you? Well, if so, you're wrong. Va? Hmm. What the? Ah. Gud. Vad är han någonstans? Oh shit, shit. Oh, han var inte... Oh shit, två stycken. Han var inte så där jättesvår att fighta egentligen, men ja. Okej, okay, jag kom där uppifrån alltså. Vänta. Nej. Nej. Oh shit. Åh, nu har jag bara ett liv kvar bara för det. Och nu när jag var med för texture pack, så var det texture pack som det stod att jag skulle använda. Så jag vet inte vad det är för något, men det var väl fint. Oh shit, ännu fler. Hur många är det här egentligen? Oh shit. Jag måste äta nu alltså. Jag måste äta. Kommer jag fler då? Jag drar nu. Men gud, lugna ner dig är det. Lugna ner dig va? Tondag, nej, de kan inte klättra. Oh shit, de kan gå där. Ah, ja. Jag tar dem. Jag tar dra nu om det är okej. Okay. Jag hoppas det inte gör det så mycket. Men shit, det kommer ännu fler. Oh shit, vad mycket det var här. Så inte de kan ta med. Kör, två. Vad betyder det där då? Ah, vänta. Ja, ah, just det. Jag har aldrig använt sån här, så jag vet inte vad det är för någonting. Tyvärr. Men man måste trada sånt här typ. Antar jag. Ja. Ah. Ja, men det står ju till och med här vad man ska typ byta för något, typ. Jag vet inte. Men nu drar jag. Jag vill inte vara kvar här. Här kan man gå. Upp för trappan. Påminner lite om Hogwarts där på något sätt, jag vet inte. De här gamla Harry Potter-spelen man spelar. De här Harry Potter episod 3, typ, vad de heter. Eller, nej, det heter inte alls Fången från Azkaban heter. Jag hade spelet på datorn. Nej, inte på datorn, vad säger jag? På PlayStation. Så är det. Hmm, how did you figure out that I can't see you outside the stronghold? Gör det. Gissar det faktiskt. Så jag kan höja ljusstyrka lite. Oj, tjej! Ja. Badass. Kan jag gå här? Hmm. Är det meningen så? Det borde väl ändå vara någon. Tycker man. Här ligger ju massa järn och skit. Antar att jag inte ska ta det. Jag drar hit. What is this? Home page 3. Alltså torches. Det är bra. Okej. Okay. But such great beauty could not last long. And out of the sky flew the Ender Dragon. ja, jag lägger in i min samling. Här var det ingenting mer. Förutom en kille här som inte så ser jättebra ut just nu. Men ja. Det var ju en grotta in hit ju. Jag undrar, är det hit jag ska ha det? Den är med ljusstyrkan. Det känns fuskigt att ha det på högsta när man har liksom facklor att använda. I guess I'm going the right way. Nu kommer jag till massa såna här grejer och skit. Verkligen menar jag till så. Surface. Nu går jag hit bara för det. Och här var det ingenting såklart. Det är en minecart här ju. Kanske ska åka den. Okej. Okay. Another voice. Come on, this is getting boring. Ser du där? Oj, vad händer nu? Where am I? Shit, oj shit, vänta. Nej, jag vill inte förvandlas till en
Svamp höll jag på att säga. Vad är jag? Det här påminner så mycket om Harry Potter-banorna. Welcome to the aqueduct. Aqueduct. Once water, the thing is all but dried up. All but dried up. Okej. Okay. Ta upp svärdet här, man vet ju aldrig. Oh! Did you seriously just jump into the sewer? Sewers. Gör det. Det gjorde jag faktiskt. Men vilken väg ska jag gå nu då? Här du, det tänker jag inte gå. Oh shit! Ett pumpansikte! What? Ett skelett med pumpa på, jag har aldrig sett förut. Så jävla coolt. Det är ju till och med en sån här spana här. Då skulle jag inte hit alltså. Här kan jag gå. Det är så spännande. Oh shit. Scheisse. Jag får det heter. Inte. Något sånt i alla fall. Ingenting där, nej. Här vart det lite vägar att gå. Den bara delar sig överallt den här gången. Här var det väl ingen. Kanske, nej. Nej, jag får hoppa ner den här då. Det här var ju för sig en annan, men ja. Okej. Vad händer nu? Vi är uppe och tar reda på det kanske. Jag antar att den borde ha öppnat någon dörr. Förmodligen. Nej men. För jag menar det var ju lite så här typ gångar här borta som var stängda. Men vad är det? Typ här. Ja men titta. Så rätt man kan ha ibland. Nu äter vi här. Jag är hungrig. Borde finnas mat. Så är det mer mat någonstans. Fyran nu. Nu läser vi. A great vengeance burned behind its shadowy eyes. The dragon would slay those who had taken his life. Its life. Ah, ja. Jag fattar ingenting, men det gör ingenting. Okej. Jag går upp hit då, antar jag. Ja, det finns ju ingen anledning till att inte gå upp egentligen. Förutom att utforska det hålet som jag inte utforskade sist. Var är jag någonstans? I am honestly amazed you're alive right now. Så är det där. Ah, diamond chestplate. Ah, gött. Bättre än den jag hade innan alltså. Iron helmet hade jag här med. Gött. Oh, dinosaur! Nu snackar vi grejer där alltså. Så jag lägger undan det här. Jag tror inte jag behöver det just nu. Ah, ja. Okej. Hur går det här? Blå, grön, röd. Eller? Men det är ju svart ju, det är inte alls blå. Vad ser jag med? Så, nu händer något. Oj, shit. What? Hur lyckas jag stå precis på falluckan när jag tryckte på knapparna egentligen? Det var ju ganska coolt. Hit ska jag nog inte. Okej. Vi går hitåt. Oh shit, what? Ja, vänta nu. Det är en sån där. Jaha. Jag vill ha pilar så det är bra. Nej men. Okej. Det finns fällor här förstår ni. Det är så här Indiana Jones. Du går över från Harry Potter till Indiana Jones. Vart ska jag? Jag går in hit. Här då. Oj shit, jäklar. Du var inte rolig. Kommer lite fler nu. Jag har ingen skiva än så. Chain of keys. Note. Only open cell doors if given permission from keywarden Joseph. What? Okej. Jag ska alltså inte öppna celldörrar om jag inte har tillåtelse från Joseph. Vem där nu är. Men jag bryr mig inte. För jag tänker öppna dem här i alla fall. Okej. Torn page 5. Femman då. Det går i ordning här. But when all hope seemed lost, some brothers three rode into battle on powerful steeds. Det är lite spännande här. En liten historia, förstår ni. Historielektion typ. Inte alls, men nästan. Jaha. Åh, oh, det är ju en gång här ju. Nej, det är en knapp ju. Okej. Här då. Ingenting här, eller?
Nej. Hä? Ingenting. Här måste det vara någonting. Men varför är det ingenting här inne då? Ah, ja. Det var ingenting mer här inne va? Nej, ingenting. Ingenting alls. Det måste ju varit någonting som gick upp här alltså. Kanske var jag tillbaka till där jag kom ifrån. Jag kan kolla där. Det var någonting här kanske. Oh shit, det var den där igen. Ja men du, var den här uppe sist? Det var den inte va? Nej, det var den inte. Vad är det här för ställe? Oj, vad fint. Ingenting här, men ja, vad fint. I hope you enjoyed your existence, mortal. What are you saying? Jag går ut igen. my brother will destroy you completely and utterly. Pray your dream is fast. I hope you enjoyed your existence, mortal. Men jag har sagt det. So you're mortal. You are the mortal I heard so much about. You don't look much like much. Well, see about that, bitch. Vad är det här för något? Statyr. Vad fina den va? Jag hoppar väl ner då antar jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra annars. Oj, shit. Gud, han var snabb. Shit, åh, de var snabba. Shit. Oj. De dödade ganska mycket va? Vad ska jag nu? Här. Tornpeng. Oj, shit. Jäklar, de var inte färdiga. Ta det lugnt. Nu går jag upp här bara för det. Här kan de inte slå mig. Oh shit. Oh shit. Shit, de skjuter eldskit. Oj, bajs. Shit. Shit, det här är inte bra. Jag kommer dö. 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 Oh shit. Nu börjar de skjuta på varann. What? Oh shit, inte igen. Nej. Nej. Men jag kan väl börja om här. Ja, det kan jag. Så det är lugnt. Ha. Fick en sån här critical hit då. Typ. Kanske inte direkt, men nästan. De här är skitstarka alltså. Shit. Åh, shit. Dö, snälla dö. Tack nu då han. Nu får jag nog ta de här nästa liv förmodligen. Ja. Ja, det här är svårt alltså. Men eller så ser jag bara på när de dör varann. Kan det också vara kul. Har jag inte en pilbåge? Jag har en pilbåge ju. 8 pilar. Nu kör vi ja. Men du, lägg av. Åh, shit alltså. Shit. Åh, shit. Åh. Alltså, varför måste jag skjuta eldpilar? Det fattar inte jag. Det är väldigt onödigt, tycker jag. Nu har du sparat nya sådana med. What? Orkar inte. Gud, dö någon gång. Nej. Nej. Shit, jag slår på pilar. Ja, du slår det på pilar. Åh, shit, jag hade slått det på pilar. Åh, shit. Det här är inte bra. Kanske bara ska spurta till målet, typ, eller vänner. Typ här borta. Tror jag. Shit, alltså. Shit. Det är hit jag ska. Nej, det är inte. Ni kan inte ta mig. Och det kunde de visst. Åh, shit. Shit. Man vill bara springa här. Åh, shit. Det är minecart här. Det var inte alls det. Det var hoppers. Shit. Är det här bossar eller? Jag fattar inte det. Det borde vara det. De är väldigt starka för att jag inte var bossar. Alltså jag undrar egentligen. Om de spanar nya hela tiden. Då kan det inte vara bossar eller? Eller? Shit. Jag kanske skulle hoppat ner där. Igen. De här stör mig på, för de spanar det nya hela tiden. Dö någon gång. Dö. Dö. En dog. Shit, det kommer till. Och shit, de spanar verkligen hela tiden. Det tycker inte jag om. Tror jag ska... Det går inte att klättra på någon ställe här. Ja. Ah. Oj shit, jag måste avsluta videon nu så. Ja, jag får tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar, dela, kommentera igen och subtrahera, addera och
subscribe era. Så syns vi i del 2. Så, hej då.